Vi har tagit oss till media och det sitter tydligen en fladdermus på Lukas bil, så vi måste gå och kolla. Vart då? Jag petar lite på honom så han är lite lös. Åh fy fan! Du borde hänga upp han i backspegeln eller någonting istället. Fan vad gött. Fy fan. Hur lyckas du köra på en fladdermus? Jag vet inte. De syns ju knappt. Ja, det var någon kväll då small det hårt i takräcket. Fan vad coolt. Hur länge han hängt? Jag vet faktiskt inte. Det har hängt ett tag. Han hänger bra där. Ja. Fan vad häftigt. Det är första gången jag har hört någon kört på en fladdermus. Kicka igång 740 Lukas. Så. Nu ska Lukas också bara smälla. Om det är om man vill vara med på det. Här kommer inte igenom. Det är trångt. Så Lukas fällde lite, så vi måste kika närmare här. Vad har ni gjort nu då? Ingenting. Fixa ett nytt litet japansk grej. Jaha. Vadå då? Vänta, jag måste också filma. Vart är det? Vänta. Okej, nu. Här. Scania. Ja. Ser du inte vad jag har gjort då? Kan du sakna en rak eller? Ja, jag gjorde det med beganningen. Alltså. Okej. Okay. Du ser ännu skevare in nu. Och så han bara, men sätt den här typ så att den blir rak. Och jag bara, nej men då ska det ju lite mer hit så att det blir ännu mer skev. Och så ska det sitta snett. Ja. Var det inte fint? Ja, vi får se hur länge den får sitta kvar. Jag kan få vara kvar ikväll. Men det matchar ju in så kan jag sätta lite, den på datorn. Men det matchar ju in så här vitt och lite rött. Ja. Och, ja. Ja, jättefint. Ja. Fick den ut av Jocke. Ja, tack så mycket. Och jag som satt fast den. Ja. Så meningen var att vi skulle åka och hitta på något spännande, men på motorvägen där hade en död grävling tyckt att valt att lägga sig och sova. Så vi drog över den där jäveln med Lexusen. Som tur är så är fronten hel.
Men det small till satans under bilen. Och vad jag kommer ihåg från förra gången vi körde över dött djur, en räv, så luktade det inte gott. Och jag kan säga att det luktar inte godare med död grävling. Så nu måste vi akut åka till Go-Wash och göra en underredes tvätt typ. Alltså ni alla säger ju bara, åh det luktade så äckligt och där räven, det luktade så, alltså jag känner typ ingen, nu känner jag att det luktar, men jag tycker att det bara luktar jord. Ja, det är mitt fel, jag drog ner. Det luktar typ sur jord. Ja, det luktar jätteilla tycker jag, fan. Ja, jag känner inte så mycket. Hoppas vi kan spola ordentligt under bilen, för vi har inget domkraft med oss, det hade vi förra gången. Men du får väl bara ta, alltså så här, högtryck. Fett och försök få bort så mycket som möjligt. Ja, då får jag göra det. Jag tror det var pris. Ja, så nu har vi tagit oss till Go-Wash och ska väl försöka spola av hela underredet på bilen från grävling. Så ja, vi kör väl hårt då. Så förhoppningsvis är det hyfsat rent nu. Jag passade på att dra av hela bilen också. Och lite het och också skit. Så nu rullar vi vidare till dit vi skulle. Ligger det några god bitar där eller? Ja. Bra det nog. Lite pärs, lite överallt. Ja men trevligt, trevligt, trevligt. Stenor, lite pärs. Ja, hejdå. Ska jag göra så här. Så, nu rullar vi. Så nu har vi tagit oss lite ut i skogen här. Nej. Och ska utforska lite. Det ska finnas en övergiven militärbunker från typ andra världskriget här. Va? Ska ni gå tillbaka eller? Ja, men här tar nyckeln då. Fångar du? Nej, nej, inte. Testa. Det är bara en det är en trappa. Okej.
där går inte att komma igenom här. Nej. Vi får taka. Åh jävlar vilken spindel. Vi går tillbaks då. Är det någon låsar funkar? Jag tänker inte prova. Men det går därför. Så nu är vi vid andra bunkern. Den långa enkla trappan ner här. Jäklar vad kallt det var här. Var ska vi gå? En trappa upp igen. Va? Ja, det verkar vara en igentäckt ingång. Jag ska gå andra hållet. Jag droppar vatten i nacken på mig. Det var något jag fattar. Tar stopp också. Undrar om det är något viktigt där inne. Så, jag hittade en jättegammal senapstub här. Slottssenap. Och tydligen här inne, den här trähögen. Vi ser här. Här ska tydligen vara massa gammal inredning som de har haft här. Ja, det har de möglat ihop. Och här är då en till kammare som verkar ha rasat igen. Frågan är vad de förvarade där nere. Eller vad de gjorde för dem. I militärbunkern. Det var inte så jättemycket att se, men det var coolt ändå. Det var ju typ som en grotta då, men ja, riktigt coolt att kika på. Har ni några tips över lite mer så här urban exploring ställen här i Västernorrland, så är det bara lämna en kommentar så kanske vi kan spana in det.
Så jag hoppas i alla fall att ni gillar den här videon. Glöm inte att trycka på gilla-knappen om ni gjorde så. Lämna en kommentar nedanför. Och så prenumerera om ni är nya, så ses vi igen imorgon som vanligt. Hej då!